Nu ska vi härleda logaritmlagarna. Den första logaritmlagen gäller för en produkt. Den andra gäller för en kvot. Den ser ut så här. Och den tredje gäller för en potens. Den ser ut så här. När vi härleder de här tre lagarna så utgår vi från de två sambanden att talet A, det kan vi skriva som en 10-potens. På det här sättet. Och talet B, det kan vi skriva som en 10-potens på det här sättet. Dessutom kommer vi använda oss av tre potenslagar där den första handlar om en produkt. Och då ser vi att vi har adderat exponenterna. Och lägg märke till nu då att här har vi en produkt av potenser. Och då har vi en addition. Och något liknande hittar vi här i den första logaritmlagen. Och en potenslag för kvoter har vi också. Och lägg märke till att exponenterna där har subtraherats, precis som vi har i den andra logaritmlagen här uppe. Och slutligen en potens upphöjt till något. Får vi en multiplikation och det har vi i den tredje logaritmlagen. Men vi börjar med logaritmen för en produkt, den första lagen här. Då utgår vi från talen A och B som vi multiplicerar. Så vi skriver A gånger B. Den här produkten den kan vi skriva om på två olika sätt med 10 potenser. Dels, ja, det första sättet, det är att skriva att A gånger B det är lika med 10 upphöjt till logaritmen för A gånger B. Och det liknar det här sambandet som vi har här nere. Men vi kan också skriva om det som logaritmen för varje tal för sig. Så vi skriver talet A kan vi skriva som 10 upphöjt till logaritmen för A. Det är lika med A. Multiplicerat med 10 upphöjt till logaritmen för B. Som ju är B som vi såg här. Men då säger potenslagarna att om vi har samma bas och multiplicerar de här två potenserna så kan vi addera exponenterna. Det vill säga att det här är lika med 10 upphöjt till logaritmen för A plus logaritmen för B. Men då har vi kommit till två stycken slutsatser för vad som gäller för kvoten, produkten A gånger B. Det vill säga, om det är A gånger B är både 10 upphöjt till logaritmen för A gånger B och samtidigt 10 upphöjt till logaritmen för A plus logaritmen för B, så har vi samma bas och då måste exponenterna vara de samma. Det vill säga, det här ger oss nu att logaritmen för A gånger B, som vi hittar där i den exponenten, måste vara lika som exponenten där, det vill säga logaritmen för A plus logaritmen för B. Och då har vi den första logaritmlagen där. I den andra logaritmlagen så har vi istället en kvot. Vi har en produkt först och nu har vi en kvot. Och då utgår vi från kvoten A dividerat med B. På liknande sätt nu så kan vi skriva A delat med B på två olika sätt. Det första är att vi kan skriva det som 10 upphöjt till logaritmen för hela kvoten. A dividerat på B. Det andra sättet är att skriva kvoten av talen för sig i potensform. Det vill säga A kan vi skriva som 10 upphöjt till logaritmen för A. Ser vi där borta. Och talet B, det kan vi skriva som 10 upphöjt till logaritmen för B. Som vi hittade där. Men då har vi en potenslag för kvoter som säger att om vi har samma bas, 10, 10. Så kan vi skriva om det här som 10 upphöjt till exponenten i täljaren, logaritmen för A. Minus exponenten i nämnaren som är logaritmen för B. Och då kommer vi till något liknande som vi gjorde här uppe. Det vill säga, vi utgår från en sak,
följer två grenar och ser att i den ena grenen så har vi basen 10 och det är den andra också. Och då måste även exponenterna vara de samma. Det vill säga, det här ger oss att logaritmen för a delat på b, som hittar exponenten där, måste vara lika med exponenten där som är logaritmen för a minus logaritmen för b. Och då har vi logaritmlagen för en kvot. Slutligen så hade vi också logaritmen för potenser. Och den hittade vi där. Den här gången så utgår vi från potensen a upphöjd till ett nytt tal i. Det här kan vi också nu skriva på två olika sätt med basen 10. Det första sättet är att vi skriver om det som, vi skriver att a upphöjt till i är lika med 10 upphöjt till logaritmen för a upphöjt till y. Och det är ju liknande sambandet vi hittar här uppe. Vi bara har en exponent som följer med. Men vi kan också skriva om det på det här sättet. Vi börjar med talet a endast. Och a vet vi sedan tidigare här uppe att det kan vi skriva som 10 upphöjt till logaritmen för a. Det är talet a. Samtidigt ska vi ta det upphöjt till y. Så nu skriver vi det här upphöjt till y. Och då har vi en potenslag som säger att då kan vi helt enkelt multiplicera de här två exponenterna. Så vi skriver att det här är lika med 10 upphöjt till logaritmen för a gånger y. Multiplikationen är kommutativ eller omvändbar, så det här kan vi nu skriva som 10 upphöjt till y gånger logaritmen för a. Och då ser vi att vi har utgått från en sak och skrivit om det till på två olika sätt med basen 10. Och det innebär att exponenterna måste vara de samma. Det vill säga logaritmen för a upphöjt till tal y är lika med exponenten där som vi hittar som y gånger logaritmen för a. Det vill säga det ser ut som talet y där, eller exponenten där, har hoppat ner och satt sig framför logaritmen. Och vi får ett multiplikationstecken där. Och det här är logaritmlagen för en potens. Och då har vi härlett de tre potenslagarna. Dels för en multiplikation eller produkt, och för en kvot och för en potens.